Nu har jag fått verktygen. Skickade från USA. Med ett bolag. Eller ett företag då, som jag beställt ifrån. Ska vi se här. Det paket jag beställde heter Lease Ultimate Dice. Och så är det 308 Winchester då, självklart, som jag beställt. Och de ser ut så här. Det ingår fyra saker. Det ingår ett helkalibreringsverktyg. Det ingår en kulsättare. Här har du en crimp die som man måste också använda sig av. Den egentligen, när du sätter in kulan i slutet, så kan man krama åt kulan här runt halsen. Egentligen det verktyget gör. Och sen har vi ett ytterligare verktyg som kalibrerar kroppen. Så är det i alla fall. Det är de fyra sakerna som kommer här. Det du får också är krut, doseringsverktyg och det som man då behöver, en hylshållare. Hylshållaren sätter man där. Så. Och det är för att kunna sätta en hylsa. Helkalibreringsverktyg, kulsättare, något som heter crimp die, och kalibrerar också då hylsan. Då ska vi börja med att man tar upp handtaget. Snurrar man ner. Så snurrar man ner. Tills det möter. Mot upp. Precis. Så. När det rör. Så tar man tillbaks det. Och så snurrar man ett kvarts varv till. Lite så. Och så håller man emot. Och så skruvar man fast. Så. Med handkraft. Inte verktyg, skift, nycklar. Utan med handkraft. Där har vi det. Verktyget är på plats. Det är detta verktyget jag kommer då helkalibrera själva hylsan. Och det som den också kommer göra är att tändhatten kommer att stötas ut. Där har vi hur man installerar den. Och vi ser nu om det blir bra här. Tar vi ut lite här. Jag ut lite. Så. Sen tar vi en hylsa. Något sånt. Inte överdrivet. Ha ett ställe där du kan ta över den där det inte finns för mycket, om man säger. Doppa så att det kommer i verktyget också. Som sagt, inte för mycket.
Vi testar första då. Sätter man in den. Ta första gången försiktigt. Titta. Tryck till. Tänd hatten och åker ut. Tittar vi lite. Det ser bra ut. Prova en till. Jämför vi. Första var där då, så jag spänna fast detta med. Kan jag säga att det rör på sig för mycket. Så det får bli ännu hårdare spänt. Ja, där sitter. Ska jag sitta. Då så. Välkomna tillbaks då. Då fortsätter vi här då med att hålla på och göra hylsorna helkalibrerade till sin normala längd då. Och då får jag dem efter jag kalibrerat dem till 51,17 51,18 exakt 51,18 och det är exakt som en 308 ska då vara. Så att vi fortsätter. Allting ser bra ut och ja, det blir bra. Fortsätter vi. Ska vi ta en hur den ser ut innan. Jag har den en tänd hatt och den är ungefär, den är skjuten. Den har ju, ska vi se vad den är, den är 50,86 50,86 då. Kan man ta inte för mycket. Som sagt, det är bara smörja en lite. Inte för mycket. Akta halsen säger jag va. Så det inte blir några konstiga märken på halsen. Det vill man inte. Och sen brukar jag bara doppa en gång så. Det kan vi kolla här. Inte för mycket. In. Försiktigt. En gång till. Bort med själva fettet. Kolla hylsan. Hur den ser ut i efterförloppet. Mäter vi. Vet man då inte till exempel hur mycket det ska vara. Det vet jag ju för att jag har kollat redan innan och verkligen gått in i det. 51,18 i längd. Okej, okay, då kan man kolla det. 51,18. Är den det nu? Den är ungefär 51 tror jag den har blivit faktiskt.
själva. Vi kanske ska in med en gång till. Så, tryck till en gång så. Så vi ska in med en gång till. Så att den blir bättre kalibrerad. Och så trycker vi till. Nu så. Man ska vara noggrann. Är man inte nöjd? Ja. Man ska vara nöjd, va? Alla kulor och skjuter ska ni vara nöjda med. Känna er säkra med att skjuta iväg, va? Så kan man få titta en annan sak. Headspace är väldigt viktigt. Och här står det då till exempel 51,18. Där har vi då ju. Och sen ska vi se. Därifrån dit, ja. Kan man kolla. Det ska vara 43,48 ungefär. 43,48 sa vi. Därifrån dit, va. Det är den. Och så sista mätningen därifrån dit 39,62. Jättebra. Det får vi vara nöjda med. Vi vet att verktyget stämmer. Ja. Nu har vi kollat 4 kulor. Eller förlåt, 4 hylsor har vi inspekterat nu. Att verktyget verkligen stämmer. Kan vi fortsätta? Så, smör, doppa. In med det i. Kommer tända den ut. Smör, glöm inte att smörja. Fortsätter vi. Man får hitta ett sätt hur man vill göra detta på. Ungefär.
Då kör vi. Mitt, nu har vi gjort några stycken till. Kan man ta sitt verktyg igen. Som sagt, jag är ganska noggrann. Kollar vi igen. Nog 51,18. Det blir jättebra. Ni får inte glömma att det är en maxsiffra. Det här om man vill också. Kan väl göra hur ni vill. Kolla så att det kommer för mycket. Så, då ska vi se. Jag har någonting att säga. Ni ser mina videos. Det är så jag handlar. Det är viktigt, jag tycker det är viktigt att jag säger det nu, att
Jag tar inte ansvar för hur ni handlar där. Utan detta är mer som en hjälp på traven. Jag är ny. Jag lär mig. Jag kan inte sitta och säga här om detta är rätt eller fel. Eller. Det är så här jag kommer göra för att jag lär mig på detta sätt. Av den som lär mig. Han vill inte medverka på YouTube eller på någon social kanal. Lite äldre människor som inte tycker att man är på YouTube och så. Men har valt att lära mig. Och jag har valt att dela med mig av det jag lär mig av honom. Vi tar ett steg i taget. Och nu är jag här. Jag ska göra alla de här då. Innan han tar mig till nästa steg. Och ni kommer se mig när jag för första gången gör varje steg. Så det är första gången jag gör detta. Det han gjorde var att visa mig hur man ställer in denna då. Och det var det jag visade er. Och hur man ska tänka och vad man ska tänka på. Exempelvis det jag berättade till i steg 1 var att man kollar igenom hela husen efter defekter eller saker som man kan tänka sig är fel, att man mäter hylsan efter man har skjutit den, för då egentligen man säger när du har skjutit, så menar han på att då har den ju, den passar ju perfekt i ditt vapen efter skott, så då ser du ju egentligen hur lång den tar ut när den skjuter ut ett skott, så puff, så kommer den att ta ut det. Två begrepp som vi kommer prata om senare, som inte jag får glömma att ta upp med, är då headspace, som är ett av de här, jag ska säga, viktiga sakerna att hålla koll på. Och det ska vi gå in djupare i, hur man ser det och så vidare. Så vi har lite smått och gott att gå igenom. Och sen pratar man också om en sak som kan få till att det blir ett övertryck och blir farligt. Och det är att om din kula möter räfflorna direkt och inte har ett rum att skjutas ut på, då kan det också ge ett övertryck. Det vill vi inte heller ska hända. Det leder till livsfarliga saker och det kan leda till död. Och det är lite saker jag tycker vi ska gå igenom. Samma, sätter ni för mycket, det är en viktig sak att säga, sätter ni för mycket av krämen, det ska ni inte göra. Det är ett tryck i denna som kommer att trycka ut någonstans på själva hylsan. Och det kan leda också till farliga överladdningar och skador eller att hylsan brister. Så var försiktiga med allt sånt. Jag gör så här, jag tittar, så, kommer lite överallt, lite på nacken, och ner, vrid, oh, ja. Och färdigt. Titta på nacken, ser fint ut, smörj av. Så. Nästa buff. Överallt. Bam. Du behöver kolla en gång till så det inte kommer något hår eller någonting. Om vi tar hår in i den. Buff. Så. Red.
En till. Puff. Titta på den. Snyggt. Kommentera alla, för det behövs inte. Jag ska förklara lite hur jag tänker. Jag kommer inte att... jag har lite skott att bli av med, som det är. Och här i början måste jag ju hitta mitt perfekta skott, om man säger, till mitt vapen. Då är det ju inte bara att göra jättemånga skott. För jag vet ju inte hur mitt perfekta vapen är, om man säger. Hur tänker jag? Jo, men om ni tänker. Jag köpte lite kulor. Så jag tänkte att jag kommer göra 5 kulor i olika grains. Så det blir 20 kulor. Om jag skjuter så är vilket som jag tycker är bäst på den kulan. Övningskulan. Nu kommer jag göra en jaktkula. Och där är också planen att göra samma. Hitta den bästa, om man säger, jaktkulan. Och då är det ju inte någon idé att jag massproducerar någonting som jag inte, om man säger, kommer att veta vilket jag vill ha exakt. Men vi kommer ju att komma till det problemet, om man säger, lite senare tillfälle. Vi behöver ju inte... gå helt inne i den diskussionen nu. Det som min kallar han mentor säger, att det finns ingen stress. Då hittar man ingen bra kula. Utan lugn och ro för att kunna hitta det man vill ha. Lite så. Som allt annat. När man blir bra på det så ett system. Jag kunde ju haft detta också, eller ja, man får lära sig hur man ska göra sen, så det kommer. Inget stress. Kommer.
Det viktigaste. Har du några tips att komma till mig? Ni ser någonting ni bara. Nej, men gör så här eller. Så här gör jag. Vad är det med? Upp till. Jag vill lära mig. Bara se till. Det finns alltid något att lära sig i livet. Så jag brukar säga. Det var detta, mina vänner. Tack för att ni tittar. Kommentera om det är någonting ni ser som ni tycker. Men så här gör inte vi. Eller, detta kan du förbättra. Ja. Och se till. Ta upp till diskussion då. Glöm inte att prenumerera om ni inte gör det redan. Och gilla. Eller missgilla. Ses.
någon dag.